3219. PQ är en parallell transversal, beräkna sträckan x. Exakt samma som förra. Eh, A har vi inget annat val än att använda eh, topptriangelsatsen. satsen, men B har vi två val. Vi kan använda topptriangelsatsen satsen och transversalsatsen. Vi ska lösa de bägge två. Så att, vi har X, den stora, i nu då, dividerar med 8,0. Den lilla är lika med den stora som är 9,0. Alltså 3 och 6. Dividerar med den lilla som är 6,0. Om vi multiplicerar båda med 8,0 så får vi x är lika med 9 24, eh, 3 gånger 3, så 3 gånger 3, så 24 då, 8 gånger 3, och den här blir, om man förkortar för, för den här, det här är 2, och den är 3, förkortar den 3, sen har vi, så har vi 24 dividerat med 2 så har vi 12,0 cm. B. Vi använder topp 3 så tar jag den hela x plus 5,3 alltså i stora dividerat med den lilla 5,3 är lika med den hela 10,3

Dividerar med 4,1 Multiplicerar med 5,3. Då får jag 13,31. Ungefär 13,31. Så tar vi bort 5,3 där 5,3 till båda led. Så har vi x är lika med 5,3. Så har vi 8, noll centimeter cirka. Inte exakt. Transversalsatsen, och då har vi x dividerat med 5,3 direkt är lika med 6,2 dividerat med 4,1 som sagt förenklat. Multiplicerar vi 5,3 multiplicerar vi 5,3 så får vi x är lika med 6,2... Multiplicera med 5,3. Och sen dividerar vi med 4,1 så fick vi också 8,0. Eller ungefär, inte exakt. Ungefär 8,0 cm.